Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I denna videon så ska jag svara på era fördomar om mig och att jobba som illustratör. Jag bad er skriva fördomar om mig och om mitt yrke på min Instagram. Och det är alltså de bästa som jag har samlat ihop i denna videon. Och ja, jag tänker vi drar igång. Ja och nej. Jag hatar inte människor. Jag tycker dock om att styra över min egen tid. Och jag är väl mer åt det introverta hållet än det extroverta hållet. Men jag hatar inte människor. Jag jobbade på skola innan jag började jobba med detta och älskade det jättemycket. Så jag älskar människor. Men jag älskar även att kunna styra över min egen tid väldigt mycket. Jag blir inte irriterad när folk tar inspiration. Det får man jättegärna göra. Jag tycker att konst är till för att inspirera. Och att man ska känna sig peppad och vara sugen på allting. Hänga upp det, göra något liknande, vad som helst. Jag tycker i alla fall att konst är till för att inspirera. Jag tycker dock att det finns, att det är lite problematiskt när folk gör motiv som är väldigt lika de man själv gör. För jag tycker att man måste hitta inspiration, men man ska inte ta rakt av. Det finns liksom en skillnad mellan att inspireras och att faktiskt bara sno någons motiv rakt av. Så jag hatar inte människor som tar inspiration, men jag ogillar när människor härmas eller efterlikna lite väl mycket. Man får passa sig lite där. Gäller i alla lägen. Men man ska alltid passa sig lite innan man liksom gör någonting som är för likt något som någon annan har lagt ner sin själ i att skapa. Ja, överlag skulle jag nog säga att jag har väldigt bra fantasi. Jag tror att det är ganska viktigt att ha bra fantasi när man jobbar med något sånt här. Och det går absolut upp och ner. Det tror jag att det gör för de flesta. Man är liksom inte alltid sugen på att sitta 8 timmar och rita någonting. Och ibland så känner man att man kommer inte på någonting och man tycker allting är jättefult. Men överlag har jag nog väldigt bra fantasi. Jag är väldigt inspirerad människa. Jag är inspirerad av mycket och det mesta hela tiden. Alltså detta är väl lite en personlig åsikt, men om jag ska försvara det jag själv gör hela dagarna så tar det mellan 4 till 8 timmar att skapa en illustration. Om man har eget företag så går cirka 50% av pengarna jag får in bort i skatter och andra avgifter. Det vill säga att kostar din illustration 1500 kronor så får jag ut cirka 750 kronor på i genomsnitt 6 timmar. Ja, ni hör ju själva, det är lite över 100 kronor i timmen ifall man ska räkna på det sättet. Vilket i min åsikt inte gör det jättedyrt, helt ärligt. Det vill säga köp mina illustrationer. moasart.se. Ses där. Jag ska dock tillägga att jag förstår att priser är svåra att pusha bland privatpersoner. För man har inte hur mycket pengar som helst att hänga på konst på väggarna. Hänga pengar på konst. Men hänga konst på väggarna. Man får tänka på vad det är man köper och att det är någon som har suttit och skapat det och lagt ner väldigt mycket tid på det. Och då tycker jag att det blir värt pengarna. Det är jävligt mycket barn. Det är många. Jag tror inte jag vill ha 5 barn. Jag tror att jag nöjer mig med 2. Max 3. Får se om jag får några barn, det vet man aldrig. Men jag skulle säga 2-3 stycken. Sen får det fan räcka. Det är ju mer en fråga. Men jag kan svara på den. Harry Potter, alla dagar i veckan. Älskar även After-bokserien av Anna Todd. Väldigt bra. Men ska jag välja någonting att läsa resten av livet så är det Harry Potter-böckerna. Både på svenska och engelska. Alltså detta är nästan sorgligt sant. Jag kan knappt hålla i en penna. Jag vet knappt hur man skriver för hand, helt ärligt. What? Alltså musklerna i min hand.
de vet inte vad de ska göra. Och det är lite sorgligt, men ja, det stämmer tyvärr. Jag kan knappt rita för hand längre. Sorgligt nog. Rent tekniskt sett så sitter jag ju faktiskt på röven typ hela dagen, men det är inte bara det jag gör. Verkligen inte. Jag skriver inte på en bok. Tyvärr så gör jag inte det. I wish I did. Verkligen. Kanske någon dag. På något sätt. Vi får väl se. Jag är drottningen av båda delar, helt ärligt. Jag är lika bra på att sitta ner en hel dag och få typ lika mycket gjort som jag hade fått på en hel vecka, veckan innan. Och ibland, som sagt, så gör jag lite väl lite. Och det är väldigt svårt när man bestämmer över sin egen tid, att man inte alltid är produktiv, men fan, sånt är livet. Man kan inte vara för jävla hård på sig själv hela tiden. Mycket svordomar i den här videon. Jag är i alla fall både sjukt bra på att vara disciplinerad och sjukt bra på att skjuta allting så långt iväg från mig så att jag knappt ser det längre. Men best of both worlds kanske. Alltså så här är det. Det hade varit lite sorgligt om jag inte hade tyckt om det jag själv gör väldigt mycket. Det hade också känts konstigt att sälja det jag gör ifall jag inte hade tyckt om det väldigt mycket. Jag tycker om det jag skapar väldigt mycket. Och jag tycker att... det är liksom det här. Jag tycker inte att jag är den bästa illustratören. För att vara illustratör är ju så sjukt brett. Det jag gör är ju en så minimal liten bit av allt det som kan skapas och som skapas hela tiden. Men jag tycker om det jag skapar väldigt mycket. Och annars hade jag inte tryckt det i ansiktet för människor och bett dem köpa det av mig. Och jag tror att det finns människor som tycker om det jag skapar också, så är jag bäst? Åsiktsfråga. Alltså ni ska bara veta hur mycket jag skrattar varje gång jag gör en självporträttsillustration. För jag inser att, ännu en gång så har jag en ny frisyr, ny längd på håret, ny hårfärg. Så det stämmer. Jag både färgar och klipper och hitan och ditan hela tiden, men jag skulle nog säga att just nu har jag min naturliga hårfärg. Om någon skulle bry sig. Jag är brunhårig. Jag förstår hur den här personen tänker, för kreativa människor har nog väldigt mycket energi och mycket idéer hela tiden. Men jag är nog mer toppar. Helt galen, massa idéer. Och sen så kraschar jag istället. Så jag är nog inte jättejobbig. Tror jag. Ni får helt säkert fråga någon annan. Min sambo är tyvärr inte hemma, men han skulle säkert påstå att jag är skitjobbig. Men nu har vi bara mig att lyssna på. Och jag säger att nej, jag är inte skitjobbig. Jag är bara jobbig ibland. Skulle du säga att jag är en jobbig människa? Nej, det gör vi inte. Som sagt, att vara illustratör är jättebrett. Betyder 100 olika saker minst. Sjukt olika stilar. Olika syften. Jag tävlar inte mot någon. Och jag tycker inte man ska göra det. För det är konst. Och alla skapar något eget med eget syfte. Och allt som alla gör är liksom bra på sitt eget sätt. Det finns ingen anledning att tävla mot någon riktigt. Så länge man inte känner att någon, eller så länge man inte tävlar med någon, men jag tycker att man ska säga ifrån ifall man tycker att det känns som att någon försöker härma en eller göra det man själv gör. Det händer liksom ändå att folk, du märker att det de gör stämmer väldigt mycket överens med det du själv gör hela tiden. Och det är väl inte att tävla riktigt heller, men ja. Jag tycker inte att det känns som att illustratörer tävlar. Jag tävlar inte mot någon i alla fall. Jag kan bara tala för mig själv. Ursäkta, men är inte det vad ett jobb är? Jag tror väl att med tanke på videosarna jag har spelat in hittills på min kanal så är det väl ganska tydligt att jag gör det för att jag älskar det.
Och att jag har, tror även att jag nämnde i min Q&A att jag gör det inte bara för pengarna. Jag gör det för att jag har friheten att kunna göra vad jag vill under dagarna. Ta mig an vilka projekt jag vill. Och ja, det är så mycket mer än det. Men i grunden är det ju ett jobb. Ett jobb är till för att man ska tjäna pengar på det. Så ja, det stämmer väl. Det var alla fördomar för denna gången. Jag vill bara säga det att jag tog absolut inte illa upp över någons kommentar på något sätt. Det var bara roligt att spela in den här videon och se vad folk tänker och tycker. Och jag hoppas att ni tyckte den var rolig. Och tyckte ni det så får ni jättegärna ge videon en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal så syns vi igen nästa onsdag.